är billigt. 100 papp. Ja. Det låter som en affär. Ja, ja visst. Ja, jag menar. Ärligt talat, ser du någon större skillnad på den här och den här? Jag ska tala om för dig vad det är för någon skillnad. Åtminstone 500 000. Det är det jag säger, att vara cool handlar inte om att spendera en massa pengar. Och det är ju cool man vill vara. Det fina med långa modellserier är ju att de flesta har ingen koll ändå. De du ska imponera på. Så du kan lika väl köpa en 85a och spara en 500 000 eller något. Och Jaguarer är ju ganska säkra objekt, men går det sönder så kan det svida rejält. Och det är ju inte så coolt. Hittar du oljefläckar på garagegolvet så är det oftast inget alarmerande. Ventilkåpspackningen eller tätningen till oljefiltret, inget kostsamt. Långmilare har ofta utmattade fjädrar. Ursäkta mig. Framförallt här fram, eftersom det är så där. Här, de är tyngst. Har man kört med utmattade fjädrar länge så blir däcken oftast snedslitna i och med att hjulvinklarna åker ut när bilen sjunker ihop så här. Och här är det väl antydan till, tycker jag. Att byta fjädrar fram kostar runt 6 000. Nyligen presenterades den sjunde Jaguar XJ-generationen sedan starten 1968. Och de har sett ungefär likadana ut hela tiden. Kolla här, blyga engelsmännen. One of Britain's finest exports. Ja, vad säger vi? Vad är det för? Vi säger 800 000. Nej. 450 000. Jag vet inte. Jag föredrar Alfa Romeo. Ja, jag skulle kunna ge på 100 000. Har du ett bättre bud? Ja, det beror på hur mycket pengar jag hade. Jag vill säga nu att du hade massor med pengar. En miljon kanske? En miljon, bästa budet hittills. 50 000. Mer behöver du inte ge för en fin 80-talsjagga. Mellan 30 och 100 000 beroende på skick och utrustning. Nya XJ kostar i sitt dyraste utförande 969 000. Och den har inte ens V12 som våran XJ12 Suverän 86 har. 0-100 på sportvagnstider och inte så törstig som man skulle kunna tro. Den är 17 år men har alltjämt en otrolig lyster i lacken. Och en hel del kul detaljer och lite små skavanker givetvis. Bland annat så knäpper det lite från framvagnen, men det är troligen bara bussningen till krängningshämmaren som är slut, så att det ligger an där lite grann. 1986 blev lilla syskonet XJ6 XJ40 av någon anledning. Bakaxeln som hängt med sedan E-Types dagar försvann och fronten blev lite 240. V12an däremot behöll den vackra ursprungskarossen ända in på 90-talet. Med dubbla lyktpar. Jag är ledsen, jag lite. Jag har inte väntat länge, va? Varsågod. Titta här, den har dubbla bensintankar som... Sådär. Vänta lite, jag kommer strax. Och så är det bara rostkollen också. Häng med här, viktiga ställen. Det här får du inte glömma om du ska köpa en Jaguar. Här, handtaget vid bagageluckan. Och så, ja, det är lugnt. Vi hinner. Och så bagagerumsgolvet. Och här, trösklarna. Det här får jag egentligen inte lov att visa för han som äger bilen. Titta här. Här ska du kolla väldigt noga. Vanligt ställe. Men han kommer att ha bytt den när det här sänds. Jag tror säkert det är okej. Okay. All right? Så bråttom var det väl inte, vänta. Är du kämpig?